Och sen när man pratar om att man har det mest skyddsvärda, så måste man tänka efter, har jag möjlighet att återskapa det? För tänk om du har en sårbarhet där någonstans som du inte har backup på. Och har du en backup på det, har du testat att du kan återföra det in i systemet också. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.